Hej! Hjärtligt välkomna till Länsstyrelsen nu. Vi har blivit inbjudna av Mikael Kullberg att göra en rundvandring här i deras fantastiska byggnad i Göteborg. Ni känner mig redan, Ylva Norén Bretzer, som är arrangör tillsammans med lokala konferenskommittén här i Göteborg. Men nu lämnar jag med varm hand över till Mikael. Hej, jag heter Mikael Kullberg. Jag är kanslichef på Länsstyrelsen. Vi befinner oss nu i Länsresidenset, som alltså är landshövdingens bostad. Och det är också statens representativa lokaler i länet och i Göteborg. Här i Göteborg så hänger Länsstyrelsens lokaler och residenset ihop. Så vi har samma kvarter och husen är sammanbyggda. Men den här delen som då är den äldsta tänkte vi visa för er idag. Länsresidenset byggdes som ett privatpalats i mitten på 1600-talet för Lennart Torstensson som var fältherre och Beata de la Gardie. Och det var tänkt att vara Torstenssons residens som generalguvernör i västra Sverige. Men huset blev inte klart innan han dog, så att han flyttade aldrig in här. Däremot så hade Beata de la Gardie det där huset i sin ägo i resten av sitt liv, så att större delen av 1600-talet. 1651 var det klart. Huset såg ut ungefär som det gör i den här salen, som är den mest och bäst bevarade delen av huset. Så golvet här, kalkstensgolv, är original och taket är original. Och så har vi hängt hit två porträtt på makarna Torstensson och de la Gardie då, för att visa vilka huset var byggt för från början. Här finns också möblemang som är från tiden, dock inte från deras möblemang, utan det är ditställt och lånat från museer. Så att man får en känsla för hur huset såg ut på 1600-talet. Torstensson var en av sin tids största fältherrar. Han brukar nämnas som en av de 10 största i europeisk historia. Han ägnade en stor del av sitt liv åt att kriga, så han levde i fält många år i rad. Och de la Gardie bodde ibland med honom i fält och fick flera av sina barn i fält. Men hon bodde även här då i Göteborg, om inte i detta huset, så i alla fall i Västsverige. Hon hade hand om hans gods, Forstena, som ligger mellan Trollhättan och Vargön. Hon hade hand om hans rederi i Masthugget, närheten här. Så att det var en mycket aktiv och säkert imponerande dam. Och det kan vi berätta mer om sen också. Hon stred bland annat med Göteborgs stad, som hyrde det här huset av henne under några år och byggde om det. Och det tyckte hon inte var enligt hyresvillkoren, så hon stämde staden och vann. Och allt det är dokumenterat i tingsrättens arkiv. Det som är intressant med det här rummet då är ju särskilt taket. Det upptäcktes 1960 när man renoverade. Det hade varit täckt i 200 år. Så ungefär någon gång mitten på 1700-talet så var det inte modernt med sådana här målningar längre, utan då skulle man ha ett vitt tak eller en annan färgställning. Tack och lov då så täckte man över det med väv och måla. Och sen 100 år senare så skulle man ta bort det, för då var inte det modernt. Då skulle man måla bräderna istället. Men eftersom de redan var målade så vände man på bräderna och vände upp takmålningarna inåt i trossbotten och målade undersidan. Så då var de fanns kvar när taket renoverades 1960. Och då hittade man och kunde vända tillbaka och restaurera. Här står vi då i audienssalen som ligger innanför stensalen. Här har vi satt nu porträtt på Carl X Gustav och hans drottning Hedvig Eleonora. Och det finns ett gott skäl till det. Det var nämligen så att när nu inte Torstensson behövde huset, så hyrde Beata de la Gardie ut till kronan. Så under 1650-talet så var det kungshus. Kungen använde det som residens i Göteborg. Carl X Gustav, när han blev kung, från det han blev kung tills han dog, så var han aldrig i Stockholm. Han var antingen ute och kriga eller också bodde han här. Och han var inte så mycket här, utan han var ute och kriga i stort sett. Det sägs ju att han hade som plan att ena hela Norden i ett rike, det vill säga besegra Danmark, och sedan göra Göteborg till sin huvudstad i det nya nordiska riket. Men kungen han dö innan han fullbordade det, och det var nog så att själva erövrandet av Danmark inte heller gick så bra som han hade tänkt sig till slut i alla fall. Även om det först kröntes med segrar så gick det lite i stå. Kungen behövde väldigt mycket pengar naturligtvis för att finansiera sina krig,
Och då så kallade han samman riksdagen i Göteborg vid två tillfällen. De sammanträdde i Kronljuset som är den andra gamla byggnaden här inne i centrala Göteborg. Och en sån gång var då 1659 när riksdagen kallades hit. Drottningen och den lille prinsen, blivande Karl den XI, kom också hit. Och Karl X Gustav kom hit på julafton 1659. Och då såg han sin son för första gången, som var 4 år gammal. Och enda gången de träffades också. Det var här i Göteborg. Så här bodde kungen och drottningen med prinsen i alla fall ett tag. Och kungen var kvar under riksdagen. Men influensan bröt ut under riksdagen. Och många blev sjuka, nämligen kungen. Och det ville sig inte vara bättre än att han fick lunginflammation och dog i det här huset i februari 1660. Han låg på Lido Parade här i Stenstaden som vi nyss var, och sen så bars han till Stockholm. Och begravningen var i slutet av året, i början av vintern samma år. Så att det var ett långt liktåg och det tog lång tid. Hedvig Eleonora var en intressant person. Hon blev ju regent när kungen dog, eftersom sonen bara var 4 år gammal. Och det var emot rådets vilja, men det var kungens vilja, så att hon lyckades manövrera politiken så att hon blev regent också och var det under till sonen blev myndig. Hon var känd som att inte lägga sig i statsangelägenheter för mycket, men att ivra för krig och alltid rösta emot krigsförslag under den tiden hon var regent. Och hon blev också regent en gång till när Karl XII var ute och krigade i Europa. Så under hans frånvaro så var hon återigen, så sonsonens frånvaro var regent. Så hon levde ett långt liv och han ser flera kungar och mycket politik säkert. Fast annars ägnades hon sig mest åt konsten. Det var hon som lät bygga Drottningholms slott och hon främjade konst och teater i Sverige på olika sätt. Det här med att riksdagen kallas ner till Göteborg. Hade det hänt någonsin tidigare? Eller, var det för att han så särskilt behövde det här beslutet om mer krigspengar som det, man gjorde så? Ja, det hörde nog till det ovanliga att man kallade upp riksdagen någon annanstans än i eller nära Stockholm. Men han gjorde det 2 gånger till och med. 2 gånger? Ja, alltså, men det här var andra gången då. För att, oavsett vad kungen har haft för makt i Sverige så har riksdagen alltid haft beslutet om skatt. Ja, det svenska folkets urroll är makt att sig själv beskatta. Så det var man tvungen att ha riksdagsbeslut om att öka skatterna. Och det tyder väl på att det ligger något i att han hade tänkt att huvudstaden skulle vara här. Att han kallade hit riksdagen snarare än till Stockholm. Ja, just det. Eller också var det bara för jobbigt att resa till Stockholm. För nästan 20 år sedan nu så genomförde dåvarande landshövdingen frun Britt-Marie Bernhardsson ett forskningsprojekt ihop med Kvinnofolkhögskolan, om de kvinnor som har bott i det här huset. Det har ju bara varit män som har varit landshövdingar i Göteborg fram till nu. Så de ville ta reda på vilka kvinnorna var som bodde i det här huset. Och då ska vi säga att landshövdingarna har bott här från år 1700. Så fram till dess så bodde de på Bohus fästning. Men de tyckte sen att det var för dragigt och kallt och fuktigt och här fanns ju ett fint hus som kronan hade köpt av Beata Rölle Garbis och Lennart Torstenssons son Anders. Och därför så fick de flytta hit. Så från 1700 har de bott här. Och var och en av dem har ju också haft en hustru. Och de finns dokumenterade här med en bild och historia. Fast alla har ju faktiskt inte bilder på, men nästan alla i alla fall. Så i det här lilla hörnet så har vi små bilder och foton av alla landshövdingfruar. Och sen upp längs väggarna i huset så hänger ju gubbarna från 1700 också då, fast i större oljeporträtt. Mikael, finns det någon särskild berättelse eller säkert många berättelser bland de här kvinnorna, men är det någonting som du har tänkt på att lyfta fram? Ja, särskilt en kanske som man gärna vill berätta om, och det är Emma Jakobsson. Hon var född Stjärsny och kom från Österrike. För övrigt var hon god vän med Josef Frank, vi kommer att se sen på ett annat ställe i huset att det har visat sig här också. Båda två var flyktingar. Men hon var med och organiserade Bohusstickningen som ett arbetslöshetsprojekt under depressionen i Göteborg. Så här var full verkstad och ullager, och de här tröjorna blev världsberömda. Kunde ses i Hollywoodfilmer och såldes över hela världen. Så det var ett framgångsrikt arbetsmarknadsprojekt från den stora depressionens tid. Thank you.
Längs väggarna här i huset så hänger upp porträtt på alla landshövdingar som har bott här från 1700 och framåt. Det är något lurt med porträtten från 1700-1800-talet, för de ser nästan likadana ut. Samma manér, samma storlek, liknande ramar och samma signatur på sig. Och det beror då på den här mannen, Gustav Lagerbring. Han lät en konstnär åka runt i landet och måla av porträtt på alla tidigare landshövdingar. De var ju militära allihopa, så att det var, de hänger säkert porträtterade på officersmässor och andra ställen i militära förläggningar. Så han kunde måla av dem och så hängdes de här. Och Lagerbring såg då till att han fick ett eget porträtt i samma serie. Som ser likadant ut, lika litet och anspråkslöst med ganska stor guld och guldram. Men han var inte nöjd med det Lagerbring, utan han ville ha ett eget stort porträtt också. Så då blev det det här som är målat av Carl Larsson. Och på långa vägar det mest värdefulla tavlan som hänger i det här huset. Och man ser då landshövdingen i den landshövdingeuniform som landshövdingar på den tiden var tvungna att bära. Det finns ett roligt foto på alla landshövdingar på Stockholms slott någon gång i första halvan av 1900-talet när de står i sina uniformer allihopa. Det här huset renoverades senast runt 2000-2001. Och då ville man ge rummen en tidstypisk prägel, alltså varje rum fick sin egen tidsperiod. Vi har sett 1600-talet på entrévåningen och vi kommer att se olika tidsperioder i de olika rummen som vi går igenom. Det här då, lilla matsalen, fick bli samtida. Så det här är 00-tal. Och det jag tycker slår en mest när man tittar här är att de andra rummen, de har ju sin tidsprägel och åldras med skönhet. Det här rummet är väldigt daterat, fastän det är mest modernt. Ingen skulle tänka på att inreda ett rum, ett modernt rum på det här sättet idag, så det har liksom, smaken har ändrats. Det är väldigt ljust och fräscht här. Ja, det är ljust och fräscht och det är verkligen 2001. Så tydligt. Ni kanske anar att det här inte är mitt favoritrum. Här kommer vi då tillbaka till Josef Frank. Och det här kallar vi just för Josef Frank-rummet. Det iordningställdes på det här sättet då i renoveringen 2000-2001. Det var möbler man hittade på vinden som hade tillhört makarna Jakobsson, som de hade köpt av Josef Frank. Så de är renoverade och omklädda i Josef Frank-tyger från Svenskt Tenn. Och man valde också då konsten i det här rummet utifrån färgerna och att det var Göteborgs motiv. Och bakom det här så står då Britt-Marie Bernhardsson som var väldigt aktiv. Som, eftersom hon själv var konstvetare och aktiv inom konstfrämjande, så var hon också aktiv i den här renoveringen. Så hon har mycket, mycket bakom det här rummet. Och här hänger också då porträttet på hennes man, Göte Bernhardsson, som är målat i akvarell. Det enda porträttet som inte är olja. Och det är målat av Arne Isaksson, den stora akvarellisten som gjorde akvarellen etablerad och till stor konst i Sverige. Han målade bara ett par år innan sin död, när han var långt över 80 år. Ja, här står vi i rokokorummet som vi kallar det, alltså i 1700-talsstil. Och säkerligen så har man i inredningen utgått ifrån den här fina kakelugnen som står här. Annars är det här rummet mest intressant för att det var just här som kungen dog i februari 1660. Det såg säkerligen annorlunda ut då. Det var ett sovrum förmodligen. Så det är här man brukar komma ihåg honom särskilt. Då har vi kommit in i 1800-talet, första halvan. Det här ska man kunna kalla för empirstil, eller som vi i Sverige då säger Karl Johans stil. Det är också i ordning ställt i den här formen med den här färgsättningen och konsten i renoveringen senast då 2000. Och en del av möblerna stod på vinden, annat är då inköpt och inlånat som ska stämma med stilen. Här brukar landshövdingen ta emot många besök. Vi har ett ganska stort antal ambassadörer som kommer dit. Det är tradition som bjuder att en ambassadör kommer till Stockholm, så gör han sin första resa, eller hon, till Göteborg. Vissa ambassadörer håller väldigt hårt på det, till exempel USAs. De kommer alltid hit som nya. Och andra är mindre nogräknade, men de flesta kommer hit någon gång under sin period, om det är 3-4 år. Och en del kommer både när de är nya och innan de ska åka. Och då brukar man sitta här en halvtimme till kvart, dricka kaffe, prata om ämnen av ömsesidigt intresse. Ibland hittar man på några samarbeten eller de behöver hjälp med kontakter i länet. Vi samarbetar ju väldigt mycket då med regionen och med Göteborgs stad om att göra dem, bidra till de här besöken som ambassadörerna gör.
När ambassadörerna då är i Göteborg, tar de in på hotell eller bor de faktiskt här? Nej. Nej, de tar in på hotell. De tar in. Om de bor över, ja. Ja. Det här rummet kallar vi för Göteborgsrummet. Det är göteborgskt i färgsättning och inredning. De här möblerna är lokala, det här är lindomestolar. Och konsten är göteborgsmotiv. Då kan man ju då särskilt notera målningen över Älvsborgsbron. Som är gjord 65-66. Och jag tror att den invigde 66 ungefär. Så att tavlan är nog målad ungefär som, samtidigt som bron byggdes. Den invigdes av Olof Palme som var utbildningsminister, tror jag, vid den tiden. Och här finns annan kost då av Karin Parrov till exempel, också Göteborgs mera arbetarmålare. Så det här är ett lugnt och mysigt rum. Här kan man ju sitta och dricka kaffe till exempel. Efter en middag är det trevligt att vara här. Och här har vi då kommit till biblioteket. I det här rummet har man inte riktigt lyckats att hålla sig till en stil. För som ni ser så är möblerna en tidigare stilepok. Medan däremot hyllorna då är stilen från ungefär 2000-2001. De är byggda av Fastighetsverkets snickare och arkitekt för det här rummet. Annars så hade rummet egentligen en engelsk stil med den här öppna spisen och med träöverstycke och så. Så att stilrenheten har lite haltat just här, men annars så är det ett väldigt trevligt rum. Här brukar man ha huvudgästerna före en officiell middag när man har stora statsbesök eller officiella besök. Det är ju så att huvudgästen hälsar på alla de andra gästerna som står uppställda någonstans i galleriet eller gula salongen. Och sen så går alla gästerna och ställer sig vid sina platser, och medan de gör det så ska ju hedersgästen vara någonstans, och då är man här med landshövdingen. Är det fördrinken som intas här då? Gästerna har ju fått sin fördrink när de hälsar på huvudgästen, så de brukar nog skippa det faktiskt. Okej. Det är minutpressat här. Ja, det är lite konversationsyta. Så här har det varit en kinesisk president och en amerikansk president bland annat. George W. Bush och Barbara Bush var här till toppmötet 2001. Det finns en bild på dem och dåvarande landshövdingeparet. Det är enda gången en sittande president tror jag har varit i Sverige på officiellt besök hittills. Möjligen att Obama blev nummer två i den serien, jag tror det. När toppmötet var här så var ju då en lunch för alla stats- och regeringscheferna plus presidenten här inne i matsalen som vi kommer till härnäst. Men då var inte landshövdingen värd för lunchen just, för det var kungen som var värd. Och därför så flög man ju då in dukar och porslin och bestick från Stockholm så att det skulle vara rätt monogram på servisen när det serverades. Då är vi i stora matsalen. Det brukar vara det sista rummet vi visar i rundvandringen på residenset. Den här delen av huset är då inte från 1600-talet. Så att liksom Göteborgsrummet och biblioteket så är det här rummet från mitten av 1800-talet då man byggde ut residenset och byggde om övervåningen. Så tidigare hade den ett tysk spetsigt tak med ornamenterad fasad, men då blev det 1800-talsklassiskt. Med rakt och plattare tak. Och den här flygeln tillkom. Spisen däremot är, själva utsidan av den öppna spisen är från 1600-talet. Stenen lär ha hittats i trädgården nedgrävd. Och blev uppsatt här då som i efterhand. Och det låter inte så tokigt som det låter, för att det var ett sätt att rengöra sten. Alltså bildhuggen sten från sot och smuts. Då grävde man ner det och sen så kunde man plocka upp det igen. Kanske hade det blivit bortglömt och blev kvarliggande, men när det hittades då sattes det upp här i alla fall. Det här rummet renoverades också då, 2000-2001. Färgen hade precis torkat på väggarna inför middagen för stats- och regeringscheferna. Jag vet inte hur många gånger det målades om innan det fick rätt nyans, men det var verkligen så att det var dagen innan de kom så var sista lagret på plats. Och inredningen och färgerna har då liksom satts utifrån de här fina guldspeglarna som också låg på vinden. Och sen så satte man upp fyra tavlor på väggarna för att symbolisera de olika delarna av det nya län som just hade bildats då. Man slog ihop tre län, Göteborgs, Bohus, Skaraborg och Älvsborg till ett enda. Och då ville man symbolisera det med bilder från de olika delarna. Så vi har en som visar Bohuslän, en som visar Dalsland,
en som är Skaraborg och en som visar motiv från södra Älvsborg. Då ska jag be att få tacka för besöket i det här huset. Ni tillhör en exklusiv skara, för det här visas inte för allmänheten annat än för grupper som kommer hit, skolor eller föreningar eller så. Så att här finns inga allmänna visningar normalt. Men vi är glada att ta emot er på det här sättet. Tack så mycket.